Hej och välkommen till CS Guide. Det här är Marika Sjöberg på CS Nordic och idag ska vi tala om Google AdWords. Jag kommer gå igenom vad det är för någonting, hur det fungerar och hur du kommer igång med det själv. Google AdWords är en tjänst från Google där man kan köpa sponsrade länkar. Det är annonser som visas tillsammans med sökresultatet. De här annonserna brukar ligga till höger eller ovanför det organiska sökresultatet. Och fördelen med det här och varför vi tycker det är så bra, det är för att det är enkelt att komma igång med och det går fort att bli synlig i Google på utvalda sökord. Jämför man även med traditionell annonsering i tv, radio och tidningar så har man betydligt större frihet. Du kan när som helst ändra dina annonser, skriva om annonstexterna och du kan ta bort det när du vill. Eftersom det är digitalt så kan du även mäta allting. Du ser hur många besök du får till din webbplats från dina annonser. Det gör att det är enklare att se vilket resultat du får, det vill säga om det är värt det. Men hur kommer man igång med det här då? I stora drag kan vi säga att det är så här. Du börjar med att välja dina sökord. De sökord du vill synas för Google helt enkelt. Sedan sätter du en budget. Man väljer en daglig budget, det man maximalt vill spendera per dag. Man sätter även olika bud på sökorden. Vissa sökord kanske du vill betala mer för än andra för du får mer tillbaka. Ja, men då sätter man ett högre bud. Sen skriver man sina annonstexter. Det är korta annonser, man får försöka skriva dem så bra och lockande som möjligt. Och sen väljer du vilken målsida du ska använda. Det är alltså vilken sida på din webbplats som besökaren kommer till när de klickar på annonsen. Sen är det färdigt, så det är väldigt, väldigt enkelt. När det gäller de olika betalsätten så finns det finns några att välja på. För sponsrade länkar, då är det vanligast att man betalar per klick. Det betyder att det kostar ingenting att du syns här. Utan du betalar bara när någon klickar på din annons och kommer in till din webbplats. Det betyder alltså att du betalar bara för potentiella kunder. Och det är ju superbra. Så som ni ser så är det ju väldigt enkelt att sätta igång med Google AdWords. Men vill man ha ett bra resultat, om man vill få ett högt engagemang på webbplatsen, om man vill få fler konverteringar eller omvandlingar, ja, då måste man lägga ner lite mer tid på det. Det är ju så att Google, de vill ju ge ett bra resultat för sina användare, både det organiska och det sponsrade. Så har du bra annonser som ger ett bra resultat, ja, då blir det ju billigare för dig att annonsera. Det är ju, både du och Google tjänar på det. Så jag tänkte ge 6 tips för att få när du arbetar med dina sponsrade länkar för att få ett bättre resultat. Nummer 1. Använd relevanta sökord. Välj inte för breda och generella sökord. Har man för generella då kan man få väldigt många visningar. Men det är oftast få klick och de klick du får det ger ett dåligt resultat. Så kolla över sökorden och se vilka som fungerar och vilka som inte fungerar. Nummer 2. Ha en tydlig struktur på ditt AdWords-konto. När man lägger upp konto så kan man välja att skapa flera olika kampanjer. I varje kampanj har du då flera olika annonsgrupper. Varje annonsgrupp de har ett visst antal sökord och annonser. Så här är det viktigt att man väljer ett ämne per annonsgrupp. Då blir det alltså enklare att skriva bra annonstexter, att det blir relevanta, att man får relevanta målsidor. Så tänk på tydlig struktur och dela upp det efter ämne då. Nummer 3. Testa dina annonser. Jag tycker att man bör ha minst 2 stycken annonser igång per annonsgrupp hela tiden. Gärna fler får man ha. Och här är det då viktigt att du skriver med annonserna, låter dem köras ett tag och sen ser du att den här annonstexten den fungerar bättre än den här. Ja, och då tar du bort den som fungerar dåligt och så skriver du ny och testar igen. Och här kan man testa väldigt små variationer. Ibland kanske det räcker att du byter ut ett ord och det blir ett bättre resultat. Så testa dina annonser. Nummer 4. Bra målsidor. Gå igenom dina målsidor och se att de verkligen lever upp till besökarnas förväntningar. Det spelar alltså ingen roll hur bra annonser du har om det inte ger någonting när de kommer dit. De kanske blir besvikna när de kommer in på målsidan. De hittar inte det de söker. Och det ger ett sämre resultat på annonser. Det kommer bli dyrare klick i slutändan. Så ha bra målsidor, bra och relevanta målsidor. Nummer 5. Begränsa visningarna. I AdWords kan du sätta olika val. Du kan välja var de ska visas, vilken tid de ska visas, på vilka enheter. Så försök att tänka ut, vad är din målgrupp? Du kanske bara vill annonsera i Vilhelmina och närområdet till exempel. Har man en lokal butik så kanske man inte behöver annonsera flera mil därifrån. Så tänk på att begränsa visningar för att nå just din målgrupp. Den sista, det är den absolut viktigaste, det är att analysera resultatet. Lägg inte bara upp
de här annonserna och låta dem vara, utan du måste analysera vad de ger så att du kan göra förbättringar. Och här rekommenderar vi verkligen att ni kopplar ihop ditt AdWords-konto med ditt Analytics-konto. Har man bara AdWords så kan du se att du får så här många klick, men du ser inte vad de gör på webbplatsen sen. Så koppla ihop ditt Analytics och AdWords-konto för att se vad det ger för resultat och om du får tillbaka det du lägger ut på det. Det var mina tips för idag. Vill du sätta igång med AdWords nu direkt så gå in på adwords.google.se eller får gärna kontakta oss på Sales Nordic om du har fler funderingar. Tack och hej!